kommer jag berätta något som heter deppigt. Det är så att när det kommer de här på sommaren, i juli och sådär, då dyker det ofta upp så här: nu kommer värmeböljan, det kommer ihåg förra sommaren. Alla blir glada. Jag tillhör de som är lite udda, som då kan få lite klimatångest, men lite liksom partypooper då, när det är 30 grader flera dagar i rad. Jag kan ibland känna det när det kommer, att det är väldigt varmt. Rätt eller fel? Men klimatfrågan och klimathotet är ju en av våra riktigt stora utmaningar. Och nu när du tar tag i energi- och klimatarbetet, vad är de viktigaste frågorna med ditt perspektiv? Och har vi svaren på klimathoten när du kommer kunna skaffa dem? Mitt svar till dig om du känner lite ångest, det är miljö. Det är miljöteknik istället för klimatpanik. Så vi som liberaler tror på människans förmåga att lösa de problem som vi ställs inför. Och vi har ju i vår verktygslåda en massa verktyg som vi kan använda just för klimathotet. Vi tror på globalt samarbete. Vi tror att EU är av de viktigaste verktygen vi har för att lösa miljöproblemen. Vi tror på ett kunskapsbaserat samhälle, ny teknik och nya styrmedel. Så vi har egentligen alla lösningar i Folkpartiets partiprogram. Men jag tycker att vi pratar lite för lite om dem. Jag tror vi måste bli lite bättre och få lite bättre självförtroende i miljöfrågorna. För att vi har väldigt bra liberala lösningar. Inte minst, som ni minns, i augusti förra året gjorde Naturskyddsföreningen en ranking på alla partiers miljöpolitik. Och Folkpartiet blev rankat som bästa alliansparti. Det tycker jag är värd en applåd. Men det är inte så många som vet om det här. Så att det är lite bättre självförtroende och mer miljöteknik och mindre klimatpanik.